Kan Socialdemokraterna svar på interpellation 301 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, angående uteblivna utvisningar? Tack, fru talman. Tobias Andersson har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen avser vidta för att säkerställa att utvisningsbeslutet genomförs. Tobias Andersson har också frågat mig vilka åtgärder i mitt ansvarsområde jag avser vidta för att i övrigt motverka skuggsamhället i Sverige. En grundläggande förutsättning för en långsiktigt hållbar migrationspolitik som motverkar framväxten av ett skuggsamhälle är att den som har fått avslag på sin asylansökan eller av andra skäl inte får stanna i Sverige återvänder till sitt hemland. Inledningsvis vill jag understryka att antalet asylsökande är det lägsta på över 20 år och att antalet avvikna och efterlysta stadigt har minskat sedan 2015. Dessutom har mer än 94 000 för detta asylsökande lämnat Sverige de senaste åren och Sveriges andel av återvändande ligger över genomsnittet i EU. En rad åtgärder har vidtagits för att öka återvändandet och motverka framväxten av ett skuggsamhälle. Förvarskapaciteten har fördubblats, polismyndigheten har fått utökade möjligheter att utföra arbetsplatskontroller och fler verktyg att använda vid inre utlänningskontroll. Regeringen intensifierar nu arbetet ytterligare, bland annat genom åtgärder som avser att åstadkomma en bättre kontroll av arbetsmarknaden och ett effektivare återvändande. Tack så mycket för det. Till debatten har även Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, anslutit sig. Men först går ordet till interpellanten Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det svenska skuggsamhället späs på dagligen och ingen har en aning om exakt hur många som lever illegalt i Sverige. Bara de senaste åren har det årligen varit över 10 000 personer med utvisningsbeslut som avvikit och blivit efterlysta av polisen. Hur många som är kvar i Sverige och hur många utöver dessa som återfinns förblir dock okänt. Dessa illegala invandrare har naturligtvis goda incitament att agera på just detta sättet, eftersom de potentiella konsekvenserna av att gå under jorden är minimala. Dels eftersom att risken att upptäckas är begränsad. Dels för att även om de grips är det inte säkert att de kan utvisas. Och då får de möjligheten att upprepa samma visa igen men med bättre rutin på att gömma sig och hålla sig undan. Det har i Sverige även varit förknippat med flertalet förmåner att leva illegalt. Även om Ygeman säkerligen inte lär tillstå detta. Gratis sjukvård och tandvård är en sådan förmån som sannolikt många svenskar, inte minst äldre som av ekonomiska skäl tvingas avstå välbehövd tandvård, önskat erhålla själva men som de istället får se betalas ut till illegala invandrare. Utöver det finns det exempel på hur kommuner betalat ut socialbidrag till illegala. De har kunnat delta i reguljär skolundervisning med mera. Systemet som Socialdemokraterna, men även övriga partier bortsett från Sverigedemokraterna, byggt upp har med andra ord skapat skäl för migranter att undvika asylprocessen eller senare avvika från utvisningsbeslut för att istället leva kvar illegalt. För få rättigheter har varit knutna till uppehållstillståndet, än färre till medborgarskapet. Vilket resulterar i en otroligt skev incitamentsstruktur. Ovanpå detta har de inre utlänningskontrollerna varit bristfälliga och åtgärderna för att de facto komma till bukt med verkställighetshinder har överlag lyst med sin frånvaro. Detta trots regelbundna retoriska utspel i frågan. Fru talman, jag ser positivt på att regeringen efter snart två mandatperioder har annonserat vissa åtgärder på området. Men givet tidigare utfästelser utan märkbar förbättring riskerar man att tro att vi även denna gång lär få en helt oförändrad situation. Med anledning av detta ställde jag två frågor till Anders Ygeman i min interpellation. Vilka åtgärder avser statsrådet och regeringen att vidta för att säkerställa att utvisningsbeslut genomförs? Och vilka åtgärder avser statsrådet att vidta inom sitt ansvarsområde för att i övrigt motverka skuggsamhället i Sverige?
På detta svarade han, och jag citerar: "En grundläggande förutsättning för en långsiktigt hållbar migrationspolitik som motverkar framväxten av ett skuggsamhälle är att den som har fått avslag på sin asylansökan eller av andra skäl inte får stanna i Sverige återvänder till sitt hemland." Det låter ju bra. Då kvarstår dock frågan om varför ingenting har skett. Om detta verkligen är regeringens önskan och ambition, varför är det årligen över 10 000 utvisningsbeslut som inte verkställs? Det är någonting som inte stämmer här, fru talman. Man kan inte i regeringsställning genuint tycka någonting samtidigt som man misslyckas med att göra verklighet av det man tycker. Tack. Tack för det. Då går ordet till Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, det märks tydligt på statsrådet Anders Ygeman att det är valår. I debatt efter debatt rabblas samma fraser upp gång på gång. Både från Anders Ygeman men också från hans ministerkollegor. Vi behöver göra mer och vi ska vända på varje sten är begrepp som återkommer när socialdemokratiska ministrar ska förklara varför Sverige, det land som de styrt i snart 8 år, är på väg åt fel håll. Egentligen är begreppen bara en annan version av Stefan Löfvens citat om att vi har varit naiva. Men tyder åtminstone på att Socialdemokraterna nu inser att saker inte går som det tänkt och att någonting måste göras. Fru talman, om jag ställer frågan direkt till statsrådet om när Socialdemokraterna insåg att invandringssituationen var ohållbar, så kommer de förmodligen svara i samband med migrationskrisen 2015. Under detta år så invandrade över 160 000 människor till Sverige och statsrådet kände sig först då nödgad att upprätta gränskontroller mot Danmark. Detta bara veckor efter att han stått på Sergels torg och skanderat: "Mitt Europa bygger inga murar." Och om det nu är så att Anders Ygeman och den socialdemokratiska regeringen insåg att migrationen till Sverige var ohållbar redan 2015, så kan man fråga sig varför så otroligt få åtgärder har gjorts sedan dess. Anders Ygemans pläderande om att vända på varje sten och önskan om att göra mer, det är bara ett sätt att berätta för väljarna att man har varit naiv. Men sedan gränskontrollerna upprättades mot Danmark 2015 har över 600 000 människor invandrat till Sverige. 2017 begicks ett terrordåd av en person som var en del av det skuggsamhället som Anders Ygeman vill bekämpa. En annan städade hemma hos statsministern. 2018 inrättades den så kallade afghanamnestin och de senaste åren har över 10 000 personer om året årligen avvikit från utvisningsbeslut. Fru talman, till skillnad från Anders Ygeman så är jag inte naiv. Jag förstår att en regering som har haft snart 8 år på sig att komma till rätta med ett problem antingen inte har svaren på problemen eller anammar en viss retorik för att valet närmar sig. Och Anders Ygeman kan prata hur mycket som helst om hur regeringen de senaste 8 åren har genomfört vissa förändringar. Men sanningen är att Socialdemokraterna silar mygg och sväljer kameler. När Anders Ygeman skryter om fördubblat antal förvarsplatser sedan 2016 så säger han inte att platserna endast ökat från 250 till 500 platser. Detta samtidigt som över 10 000 personer avviker från utvisningsbeslut varje år och ytterligare 600 000 personer sedan dess har invandrat till Sverige. När regeringen med ena handen fortsätter bedriva en ohållbar invandringspolitik spelar det egentligen inte någon roll vad den andra handen gör för att bekämpa skuggsamhället och att öka antalet utvisningar. Fru talman, om man sitter i en gammal träbåt som tar in mer och mer vatten så behöver fokus ligga på att hitta läckan. Men de socialdemokratiska statsråden de står istället med varsin spann och hivar ut vatten från båten. Detta samtidigt som de snart har vatten upp till knäna och möjligheten till att få ordning på grundproblemet blir svårare och svårare att komma åt. Min önskan till statsrådet är att han förstår att det finns inga fler stenar att vända på. Sverigedemokraterna har redan vänt på de här stenarna, men tyvärr har vi talat för döva öron. Ska Anders Ygeman hindra den här båten från att sjunka så behöver han släppa spannen. Han behöver lyssna på de som sitter på lösningarna och genomföra en politik som på riktigt gör skillnad. Tack, herr talman. Tack, statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Fru talman.
Det är någon slags sverigedemokratisk sagoberättande som pågår här. Låt mig ändå bidra med några små fakta för att störa det sverigedemokratiska sagoberättandet. Nummer ett. Sverige har den striktaste migrationspolitiken på 40 år. Nummer två. Vi har det lägsta asylmottagandet på 20 år. Nummer tre. Sedan 2014 har 94 000 människor återvänt. Sverigedemokraterna tog upp verkställighetshinder. Ja, men låt oss tala om verkställighetshinder. Vi hade bland annat ett stort problem med medborgare från Marocko. Där Marocko vägrar att ta emot sina medborgare. Den regeringsbildning som Sverigedemokraterna ju vill stödja hade skrivit 10 brev till Marocko, inte fått något svar. Inte någon medborgare från Marocko hade kunnat utvisas till Marocko. Det var den situationen som fanns när jag kom till Rosenbad. Numera utvisar vi medborgare till Marocko. Vi har inget längre något problem med marockanska gatubarn på våra städers gator. Samma sak är ju nu på väg att hända med Irak, där vi har utvisat de första till. Vi har utvisat ett par även till Libanon. Och fler och mer ska följa. För det är ju så här, fru talman. Att råda bot på skuggsamhället, det gör man inte genom sagor och prat. Det gör man genom praktisk handling. Precis på samma sätt som jag gjort med exemplet Marocko. Tack för det. Då går det till Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har full förståelse för att klockan börjar bli mycket och att Anders Ygeman hellre vill prata om sagor, men det kanske dröja tills han är klar med debatterna här ikväll. För någonstans så blir det ytterst märkligt när Anders Ygeman själv påtalade att han säkerligen skulle verkställa 80 000 utvisningar av de som kom under endast ett kalenderår, närmare bestämt 2015. 80 000 personer utav dessa skulle utvisas. Sen står han här i kammaren, Anders Ygeman, och skryter om att 94 000 personer utvisas under en tidsperiod om 7 år. Jag tycker inte att det med facit i hand är något att skryta om, fru talman. Men Socialdemokraterna som parti och Anders Ygeman personligen tycks återkommande dock dela Sverigedemokraterna, alltså min uppfattning om att vi behöver säkerställa att personer som inte har i Sverige att göra de facto utvisas härifrån. Det låter åtminstone så, men det är skillnad på ord och handling. Jag vet inte hur många gånger jag i denna kammare och i andra sammanhang påtalat behovet av att motarbeta det skuggsamhälle som vuxit fram de senaste decennierna. Hur ohållbart det är att vi idag inte vet hur många som lever illegalt i Sverige, vilka de är, vad de gör, vilken agenda de har, vilken lojalitet de har eller vilket hot de utgör. Detta oöverskådliga skuggsamhälle har inte vuxit fram ur tomma intet. Det har kunnat uppstå som en konsekvens av de uppenbara incitament som länge funnits för utlänningar att leva illegalt i Sverige. Incitament som Ygeman med kollegor möjliggjort, etablerat och aldrig motverkat. Samtidigt som debatten stundvis har handlat om huruvida gruppen ska beskrivas som papperslösa eller illegala har förmånerna blivit fler. Minderåriga har fri tillgång till svensk sjukvård och vuxna till stora delar av densamma. Regionerna erbjuder preventivmedelsrådgivning, läkemedel, mödravård, hälsoundersökning, tolk, transport i samband med välfärd och så vidare. Skola, bidrag och boende är andra förmåner som illegala invandrare erbjudits runt om i Sverige. Jobb kan de också få, bland annat hemma hos Sveriges statsminister Ygemans partikollega. Fru talman, det är min strikta uppfattning att Anders Ygeman inte både kan vara för dessa incitament för utlänningar att leva illegalt i Sverige och samtidigt vara för att utvisningar genomförs, vilket han sa i sitt interpellationssvar. Det brister mot logik såväl som sunt förnuft. Nu är kanske varken logik eller sunt förnuft något som återkommande karaktäriserar socialdemokratisk politik. Men ändå, i detta fallet, blir det helt uppenbart att det är två motsättningsförhållanden som Ygeman står bakom samtidigt. Jag har aldrig hört honom problematisera eller agera mot dessa incitamentstrukturer.
Ygeman sa som sagt 2016 att 80 000 av de som anlände året innan skulle utvisas, men han har ännu inte agerat mot förmånerna som dessa 80 000 kan erhålla. Fru talman, hur ska Ygeman ha det? Samt hur många av de 80 000 han önskade utvisa 2016 har de facto utvisats? Jag vill inte höra 94 000 under en sjuårsperiod. Jag vill veta de 80 000 som var aktuella då. Hur många av dem är kvar i Sverige? Och hur många är totalt i Sverige som lever här illegalt? Det finns mig veteligen ingen sådan aggregerad uppgift. Jag hade hoppats att Anders Ygeman om någon skulle ha åtminstone ett hum om hur många som lever och verkar i svenska skuggsamhället. Och det är min ambition att han kommer med ett svar på den frågan. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Anders Ygeman har ju faktiskt suttit i riksdagen sedan jag gick i förskolan. Och av dessa 26 år som statsrådet har suttit i riksdagen har Socialdemokraterna styrt landet i 18 år. I 18 av 26 år. Men det är ni han ska lösa problemet. Och om statsrådet någon gång tog sig möjligheten att lämna Stockholms innerstad så skulle han också se vilka problem som skuggsamhället har inneburit för Sverige. Dessa personer som olovligen vistas i Sverige, de bidrar till att laglydiga invånare inte får vård i tid genom att de upptar vårdplatser och dessutom inte kan faktureras samtidigt som Agda 95 år får betala för sitt besök. De arbetar svart till låga löner, till och med hemma hos statsministern, och konkurrerar om arbetstillfällen med de arbetare som statsrådet säger sig företräda. Och förutom att det är en kriminell handling att olovligen vistas i ett annat land så försörjer sig många genom att begå brott. Fru talman, för mig är det nästan ofattbart. Ja, det är makalöst att man efter över en kvart sekel som verksam i Sveriges högst beslutande organ fortfarande inte sitter på lösningarna om hur man ska bekämpa skuggsamhället. 10 000 personer avviker årligen från utvisningsbeslut och på 8 år har Anders Ygeman endast lyckats skapa ihop ytterligare 250 förvarsplatser. Med samma takt framöver så kommer statsrådet behöva klå drottning Elisabeths regeringstid innan Sverige har ett rimligt antal förvarsplatser. Säger man nej till våra förslag om att ta bort gratis sjukvård för illegala, gratis tandvård, socialbidrag, säger man nej till att tvångstesta utvisningsdömda för covid-19, nej till en nationell folkräkning, samtidigt som man under sin regeringstid har haft en invandring till Sverige på 800 000 personer. Ja, då ska man heller inte tro att man kan bekämpa skuggsamhället. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet tillbaka till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Fru talman, den ena sverigedemokraten berättar sagor och den andra ljuger. Jag vet inte vilket som är värst och vilket som är bäst. Men väljarna kan ju inte bli imponerade. Vi kan väl börja med vad jag faktiskt sa istället för de sverigedemokratiska lögnerna. Jag sa att mellan 60 till 80 000 kommer att få återvända. Sedan 2014 har 94 000 återvänt. Du kan ju göra matematiken själv. Så jag rekommenderar dig att öppna en tidning eller en tv-kanal som inte är din egen propagandamegafon. Och det andra, ta tillbaka dina lögner i riksdagens talarstol. De klär dig inte. För det andra så är det ju lätt för Sverigedemokraterna. För de har ju aldrig fått väljarnas förtroende att ta ansvar för landet. De har aldrig behövt sitta i regeringsställning. Och ibland undrar de om de ens vill det själva. För det är ju ganska bekvämt där på läktaren. Med sagoberättandet och med lögnerna. Men berätta för mig. Ni har ju en hel international. Var där de Sverigedemokraterna har regeringsinflytande? Var är man bättre på Sverige än skuggsamhället och återvändandet? Finns ju europeisk statistik. Ungern, hur ser det ut där? Det är land där ledande sverigedemokrater utvandrar till för att de är trötta på invandringen. De lyckas ju sämre med Sverige än återvändande. Berätta gärna för mig om vilka länder där ni har regeringsinflytande, där ni sitter på taburetterna, där återvandringen och återvändandet funkar bättre.
Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Och det må vara som så att Anders Ygeman i diskussionen om de sagor han pratar om ser in i framtiden när han pratar om Sverigedemokrater i regeringsställning. För mig veteligen finns det inga sådana i nuläget, så jag vet inte exakt vilka Anders Ygeman refererar till. Men det må vara som så att han i upptagen av den sagostund han påstår sig befinna sig i ser in i framtiden och siar om det sverigedemokratisk regeringsmakt i Sverige. För jag vet faktiskt inte vilka han åsyftar. Men däremot så får man väl ta det som en komplimang när Anders Ygeman säger att lögner inte klär en sverigedemokrat. Då har han ju åtminstone viss aktning över sverigedemokrater och bedömer att vi överlag är sanningsenliga individer, som om det någon gång skulle råka komma någon annan information ur en sverigedemokrat som Ygeman inte bedömer vara sanningsenlig, så tycker han inte att detta klär denne. Däremot så har han ju dock fel i sak när vi pratar om de enligt honom påstådda lögnerna, för det är ju faktiskt som så att han skulle utvisa enligt egen utsagor 80 000 personer som kommit hit under ett år, men sen skryter Anders Ygeman om 94 000 personer under en sjuårsperiod. Men frågan jag ställde återstår, och jag förstår att Anders Ygeman gör sitt allra yttersta för att flytta fokus till Ungern, favoritland för socialdemokratisk retorik, istället för att stå till svars för de misslyckanden som sker i Sverige av socialdemokrater, av Anders Ygeman. För jag ställde frågor om hur många som befinner sig i det svenska skuggsamhället. Anders Ygeman svarade inte. Jag ställde frågor om hur många som utvisas av de 80 000 Anders Ygeman angav att han skulle utvisa. Anders Ygeman svarade inte. Jag ställer frågor om vilka åtgärder Anders Ygeman ska vidta för att säkerställa att det svenska skuggsamhället inte växer. Anders Ygeman svarade inte. Det enda som varit återkommande stringent under hela denna debatten är att Anders Ygeman flytt från de frågor han fått och pratat om sagor och Ungern istället. Och jag hade verkligen hoppats på mer, fru talman. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Fru talman, för det första, det var intressant information från Tobias Andersson att ingenstans i Europa sitter någon av Sverigedemokraternas systerpartier med regeringsinflytande. Kan man tolka som man vill. Kan också notera att Tobias Andersson inte kan nämna något annat land där man lyckas bättre med återvändandet än i Sverige. Också intressant. När det gäller Tobias Anderssons lögner så finns ju originalartikeln från Dagens Industri. Det är uppenbart att Tobias Andersson inte har läst den, för då ska han inte sprida de lögner som han ger uttryck för här. Det är möjligt att han har sett någon version av det från Riks eller någon annan högerpropaganda. Men sanningen finns där i artikeln och där kan han läsa vad jag sagt i verkligheten. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 301 av Tobias Andersson.